God morgon och hjärtligt välkommen till kökets middag. Idag ska jag laga en riktig klassiker, chicken à la king. Det är en krämig kycklinggryta, lättlagad, och den här kan man variera i det oändliga. Jag kommer ha svamp, lite morötter, ärtor, och den här kan man servera med ris, potatis eller pasta som jag ska göra idag. Jag ska börja med att hacka alla grönsaker och sen så ska allting ner i en och samma gryta. Häng med! Chicken à la king är en klassiker som bland annat tillagas i Storbritannien, USA, också en favorit här i Sverige. Det man alltid hittar i en chicken à la king, det är ju kyckling, svamp och en gräddsås. Sen kan man variera resten av ingredienserna efter smak och säsong. Jag håller det simpelt och har i det jag oftast har hemma. Jag har alltid ärtor i min frys och morötter i kylen. Så det kommer åka i med svampen och kycklingen. Jag steker svampen på hög värme i en helt torr stekpanna. Och det är för att de ska släppa ifrån sig massa vätska och få en fin stekyta. Jag tycker svampen blir mycket godare när man gör så här. Jag kommer lägga svampen åt sidan och i samma stekpanna kommer jag lägga en rejäl klick smör. Och det här smöret kommer suga åt sig alla smaker från svampen. Och i det smöret kommer jag fräsa kycklingen. Jag jobbar med kycklingbröstfiléer och här behöver man inte tillaga kycklingen tills den blir helt genomlagad, utan den ska bara få en fin yta och sen kommer den koka klart i gräddsåsen. I med svampen och jag fräser det här. Alltså dofterna är helt fantastiska. Nu ska jag vända i kycklingen, buljong och lite vatten. Så ska det få puttra under lock i ungefär 10-15 minuter. Under tiden det puttrar kommer jag koka pastan. Och sen kommer jag vända i grädde. Jag kommer röra ut grädde med lite vetemjöl. Och det är för att jag vill att såsen ska bli krämig. Och sen så ska ärtorna i. Lite persilja på toppen och sen är det hela redo för servering. Sådär, då är vi snart i mål och den ska få puttra i ungefär 5 minuter tills såsen tjocknar och blir så härligt mustig. Och det smakar helt fantastiskt. Du måste testa det här. Det här med pasta är supersmarrigt. Och om du vill testa, då hittar du receptet på köket.se. Hej då!